Tjena. Hur är läget? Det är bra, tack er själv. Vem är du? William Hallqvist heter jag. Ja. Jag är 17 år gammal, kommer från Jönköping. Vi kör. Ja, vi Vad ska kör. Du sjunga? Let it go med James Bay. Okej. Okay. Yes. Redo? Ja. From walking home and talking lows to seeing shows in evening clothes with you. If this is all we live it for, why are we doing it anymore? But now we're slipping at the edge, holding something we don't need. All this delusion in our heads is gonna bring us to our knees. So come and let it go, just let it be. Why don't you be you and I'll be me? Everything that's broke, leave it to the breeze. Why don't you be you and I'll be me? And I'll be me. Tack. Tack. Jag känner så här, när jag tittar på dig så känns det som att du är eller har bra potential till att bli en flickidol. Jaha. Sen så tycker jag att själva framträdandet kanske inte var så här yes. Nej. Men det finns någonting där som man kan jobba på, känner jag. Härligt. Mm. Det låter bra. Ska vi rösta? Ja. Det finns någonting där och jag är villig att chansa på dig. Så jag röstar ja. Tack så jättemycket. Svår situation. Jag känner väl för min del att du har... Jag vet vad som krävs för att få ordning på en röst. Mm. Jag känner att du behöver mer tid för att få ordning på den rösten innan du hoppar in i Idol. Så jag kommer rösta nej den här gången. Okej. Nej, jag har jobbat med för många artister som har en viss gnista som får mig att bli indragen i deras uppträdande och sådär. Och jag kände inte någonting idag, tyvärr. Inte så jag säger, nej, tyvärr, så jag säger också nej. Okej. Tack så jättemycket för att komma i alla fall. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Detsamma. Lycka till med nya jobbet. Ja, tack.